Perfect. Altafjorden är regnig och väglig. Vi äter jordbrunnssylt och glass. Det är glass. Vad är det då? Det är färden. Vi är 4 mil från Alta. Det har varit väldigt regnigt. Det är bara att hoppas att det är riktigt bättre. Väldigt regnigt. En regndag i Alta. Havet är grått. Nu är vi på Senadfjället, 358 meter över havet. Kallt och blåsigt. Nu har vi 3 mil till Hammarfest. Det är inget härligt väder precis. Fiskmåsarna skriker i alla fall. Här ska vi sova för natten och åka in till Hammarfest i morgon. Försökt att få lite lä, men det blåser ganska kallt.
Hoppas vädret blir bättre imorgon. Vädret verkar vara fint idag. Lite sol, men blåsigt.